Örebro Hockey Play presenteras av O'Learys. Ja, Alex, 2-1 här, viktiga poäng. Och nu är ni med i racet om de där avgörande hemmamatcherna i åttondelen. Ja, precis. Nu fick vi resultatet med oss idag, tror jag. Men vi får ta en match i taget. Det var ingenting vi kunde tänka på innan matchen, utan vi får ju fokusera på Skellefteå. Och nu är det som sagt, nu är det Modo som gäller. Men det skulle vara väldigt kul om vi kunde klara det. Och innan matchen utnämnd till MVP-spelare, du hade svårt att tro dig själv nästan när man såg reaktionen. Ja, nej, det var en stor överraskning. Det hade jag inte kunnat tänka mig faktiskt. Men jag är väldigt, väldigt rörd och hedrad. Och jag känner mig stolt också över säsongen. Så att, nej, jag skulle vilja skicka en passning tillbaka till fansen. Att ni gör ett otroligt jobb och jag uppskattar verkligen det här. Du är ju en spelare som sticker ut. Du har ju för sig en ganska tydlig defensiv roll i ditt spel. Och kul att en rollspelare av den här karaktären kan uppmärksammas på det här sättet. Ja, jag vet inte. Det är klart, jag tycker att det är jättekul. Det blir ju sällan man... Det är inte många rubriker om man säger så. Men det är inte därför jag spelar hockey heller. Jag älskar ju att spela matcher och vara i omklädningsrummet med laget och sånt där. Men det känns extra kul nu med tjejen på läktarna och min farmor och farfar också. Så då kändes det extra kul. Hinner du vinna tacklingsligan? Är det något mål nu inför sista omgången borta mot Modo på tisdag? Nej, målet är ju att ta 3 poäng. Alltså, det där tittar jag inte på. Utan det får bli som det blir med det. Men... Hur går tankarna då inför sista omgången? För att det är många som tycker att det är många omgångar. Vi som gillar hockey tycker ju inte att det kan bli för många omgångar. Men nu lever det hela vägen in på målsnöret. Det känns ju jättekul. Vi vill ju alla spela matcher som verkligen betyder någonting. Och det ger ju så mycket mer nerv, både till matchen och till atmosfären runt omkring och allting liksom. Utan så, jag njuter av att spela matcher som är viktiga.